Nu ska vi titta på Enhörningen. Hon var överraskande för min del. Vi kan väl förstås. Du kan se TikTok den. No. Nej, skoja. Tänk inte ens tanken det här. För jag sa själv här, det här är typ flickornas dröm. Du måste ha det så du tänker. Vi får se om hon får oss skaka om oss med tanke på en unge skakar om hela studion i sitt framträdande. Mm. Får se om du kommer skaka hela så att du flyger dit upp till taket. Joho! Taylor Swift! Låt! Ja, det är så klart. Hon har så jävla fantastisk röst. Hon ser så ung ut såhär, så att... Fast det kan vara bara dräkten själv, enhörningen. Fast hon ser mycket... Hon är yngre så, tror jag. Ja, jag tänker på hennes... Jag vet inte vem det är som är så jobbigt. Nej, jag är osäker nu. Joho! Det var riktigt med skakiga rumpa, men... Skakar du inte häck? Nej, jag skakar rumpen och häcken ut. Överallt, hela kroppen i princip, så att... Om man säger så. Nej, men jag... Hon är fantastiskt sångare, så att... Direkt är det intressant att hon fick valet utifrån den sin lilla enhörningen. Är hon så tråkig? Nej! Fan, jävligt. Nej, eller vad säger du? Det var ju en bra röst och ett riktigt bra framträd. Mm. Så man... Jag gillar mest hennes första låt. När hon sjöng, men den här låten är bra så. Ja. Så att, ja. Snyggt, så att, ja, ingenting mer att säga. Bara nyfiken om det här, bara. Och ung hon är också, med tanke på. Jag är lite osäker om det är såhär barnflicka verkligen, eller om hon är vid 16-18 års ålder åtminstone. Mm. För dräkten blir såhär, jaha, fast nej, jag tror nästan hon är barnflicka på ett sätt. Ja. Kanske inte åt såhär barnflicka när jag menar 8-10 år sedan, men det. Så att, ja, vi får se. Mm.